Ja, vi är ju då åter i fält. Det är samma rapsfält som sist. Vi var här för lite drygt en månad sedan och kollade läget. Och hur är läget nu, Camilla? Läget är ganska så blött. Som vi kan se här på bladen. Om vi sprutar någonting nu så bara det kommer rinna av bladen. För vi planerar ju att vi skulle köra den andra behandlingen med bjälkar. 0,25 bjälkar. Och det har ju gått, som du sa, ungefär en månad sedan. Ogräseffekten är ju jättebra. Vi ser i princip bara raps när vi kikar ut här. Men det vi vill ha extra bra effekt på, det är ju baldersbrön. Så det är framförallt därför som vi gör den här dubbelbehandlingen. Tyvärr så finns det lite renkavle på det här skiftet. Kan vi göra någonting åt det? Ja, renkavlen kan du enkelt bekämpa genom att köra en kerbkörning. Du kan då blanda 1,25 liter kerb tillsammans när du kör med bälkar när du kör din andra körning på 0,25 liter. Ja, nu när vi ska behandla med bälkar så är det viktigt att det är tillväxt i fält för att få bra effekt mot ogräsen. Men när det är kerb, då är det istället viktigt att vi har en låg marktemperatur. Den ska vara under 10 grader. Men Amanda, hur mäter man det? Är det samma som lufttemperaturen? Nej, lufttemperaturen och marktemperaturen är inte samma grader. Du kan enkelt mäta marktemperaturen genom att bara ta en kökstermometer som vi har gjort här, sticka ner i jorden och se vad den säger. 12 grader säger den här, alltså för varmt för att köra kerb. Så vad blir nästa åtgärd? Alltså nästa vecka, då tror vi att temperaturen har gått ner lite grann till. Så är vi då under 10 grader och sen frostfritt fortfarande för att få bra effekt på bälkan, så kör vi då den här blandningen och förväntar oss bra effekt mot både gräsogräsen och urtogräsen.